Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Marvel Super Heroes. Thor och Iron Man har fått i uppdrag att hämta skurkarna. Och vad det nu i praktiken innebär, det ska vi ta reda på. Är det så att det kommer en ny kampanj med skurkar? Vad gör du? Du ska dra i spaken, inte skjuta raketer. Så sjukt märkligt. Ja, vi ska hämta skurkar i alla fall. Jag hoppas. We need you to escort Magneto and Abomination to meet up with Dr. Doom. We've got no choice now. Galactus must be stopped. Okej. Okay. Vi ska hämta Abomination och Magneto. Och jag hoppas att det kan bli en spännande ny kampanj med skurkarna. Eller så kommer det bara vara så att vi ska hämta dem. Jag vet faktiskt inte. Vad den blir så blir det någonting. Och det kommer säkert bli riktigt nice. Så. Vart ska vi. Ska vi hämta dem då? Här, okej. Okay. De är i parken. I tend not to play well with people who've been attacking me and trying to steal all my stuff. Were we only children again? I would resolve this by giving Loki what you mortals call a wedgie. A wedgie. Forceful elevation of undergarments. Så Thor vill ge Loki ett kalsongryck. Nej men kolla, de kastar frisbee. Avengers seeking the help of a Emil Blonsky. Pretty sure Magneto there will prove much more useful. You're just along for the ride. Now can we get on with this? I suppose assisting you is preferable to the entire planet being destroyed, if only marginally. Doom's insisting on taking his own jet to fight Galactus. Can't say I'll ever understand villains and their demands. There's no time to argue. Head over to the financial district and meet him. All right. Time to move. Don't fall behind. Så det är alltså det är en superskurkkampanj. Nice. Det här var jätteoväntat. Jag är inte helt hundra på att det är en kampanj, men hur som helst så är det här väldigt väldigt oväntat. Varför måste jag åka runt i rondellen? Ja, det vet jag inte. Så. Vart har vi Abomination förresten? Han följde efter. It's either this or become Galactus. Remember? So let's just find Doom and get this. Ja, låt oss hitta Doom innan vi blir Doom. Nej, Galactus mat. Som en liten blir som en liten krydda på hans. Va? Är det här han är? Alltså va? Ska han bara åka in sån där liten rackare? Vänta. Vänta, Abomination. Ska du ta bort den här? Ja. Hej då! Så. Klonk. Har vi fixat allting nu? Kan jag få byta till Doom? Nej. Magneto, nu får du fixa den här. Nej, men. Oops. Oh my god, var det ett sånt här parkeringslås? Nu sticker vi. Ja, oh, så sjukt märkligt. Det var därför han inte kunde flytta eller lyfta på sig. En sån där lås man sätter på ett bilens däck som man kan köra därifrån. Intelligence is to be believed. We got it off an internet site. He is as old as the universe itself. His Galactus är gammal han. And will consume any planet unfortunate enough to cross his path. That can't be good. Nej, att Galactus är hungrig, det är och på väg mot jorden, det är ju inte speciellt bra. Okej, okay, men vänta nu. Så det blir inte en superskurk-kampanj. Där är Venom också, nice. All. Doc Ock. Alltså Hulken och Abomination tillsammans. Det ser ju helt galet ut. Ah, han fuskar ju! Magneto fuskar ju. Vilken rackare. Ah, snälla. Låt det bli lite action. Åh, nej. Det där är det värsta som kan hända. Och nu kommer Hulken snappa.
Nice. Ja, äntligen är vi tillbaka till det normala. Nice. Okej. Då är det alltså fight mot Galactus nu. Men jag vill ju ha en superskurk kampanj. Okej, folks. This is our last shot. Make it count. Last shot. Nice, kolla. Superskurkar. Ramlade Venom. Superskurkar och superhjältar slåss tillsammans för jorden. Nice. Alltså han är stor. Okej, vilka har vi? Har Spider-Man, vi har The Thing, vi har Green Goblin och vi har Mystique. Vänta, här har någonting. Var ska vi kasta den här då? Här kanske, där. Klonk. Ah, jag ska förstöra. Whoopsie daisy, den där strålen vill jag ju hålla mig borta ifrån. Kan jag ta och springa runt här och utforska lite grann. Wow, det fanns jättemånga saker där borta. Nu skulle jag haft en Spiderman. Eller någon som har vatten. Oj, oj! Han andas in. Han är hungrig. Och här sa han om nom nom. Delicious. Galactus is hungry. Whoops. Okej, okay, skans. Wow, wow, wow! Han håller bara på att leka. Alla vet väl om att man leker inte med maten. Wow, vad mycket pengar det var. Jag vill ha de här pengarna. Aj! Okej, okay, inte jättesmart. Whoopsie daisy! Nu kommer strålen här. Jag håller mig borta. Okej, okay, tillbaka till allvaret. Vad är det vi ska göra? Vi ska ta och fixa... Vänta nu, Green Goblin, du kan ju slänga på de här. Du är ju granater. Och bomber. Nu... Då har vi fixat den här. All right. Helicarrions motor är igång. Det är en av dem. Där kom en Quinjet. Vad... Någonting finns... Ajabaja. Någonting finns i Quinjeten. Det är jag säker på. Vi ska lyfta upp den och så kasta den. Ska vi kasta den på Galactus eller? Nähä. Här kanske. Dit. Kasta den här. Klonk. Whoops. Tur att han får mest på små smulor. Det är som lite såhär kaksmulor. Men jag gillar att han såhär om nom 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 nom. Bygg... Nej, wow! Han sprängde sig själv. Okej, okay, jag litar inte på dig. Spiderman. Spiderman, du ska ta och bygga här. Den här kanske vi också ska förstöra. Kanske var en del. Wow! Nu är det snurret här. Jesus! Håll i hatten! Det här är någonting för Spiderman. Och vad ska vi göra då? Vi drar bort pluggen till en liten manick. Nähä, du kan inte vara där. Vem kan vara där då? Mystique. Du kan väl du kan ju ikläda dig rollen som en shield agent. Har vi höjt upp den här nu? Det verkar vi ha gjort. Oj, nu händer det grejer här. Jag såg att det skulle vara Spider-Man. Spider-Man. Spodermannen. Whoops, akta de där. Plötarna. Mitt spindelsinne kittlar. Okej. Okay. Där har vi Loki som åker runt och kontrollerar Galactus. Okej, okay, vad gör vi nu då? Ah, vi byter sida. Team 2, nice. Oh, Iron Man, Abomination, Venom och... Whoops! Whoops, whoops, whoops! Iron Man. Kom igen nu. Så, ta och spräng den här. Deras slut är här! Ja. Jag vet inte riktigt om jag vill hålla med om det. Men tack för att du frågar. Men förstör dem här. Det kan du göra. Då fick jag lite pengar. Så. Klonk. Whoops.
Tony. Vi tar och åker. Och vi åker ett litet ärevarv. Whoops. Om jag flyger så här väldigt nära marken, då kan jag bara plocka upp dem här utan problem. Så. Oj, oj. Nu ska han skjuta på mig. Det är taskigt. Magneto vill jag också ha. And his meal. Galactus och hans måltid, det är mat det enda han tänker på. Så, nu har vi fått lite pengar. Det är ju hyfsat nära att få True Believer ändå. Jag tror vi, om vi förstör den här då, så kanske vi får ändå mer lite pengar. Så, förstör den här. Får vi lite till pengar. Ännu mer pengar. Human Torch skulle i och för sig kunna använda, men det gör jag inte. Okej, ska vi prova att använda den här nu då? Tony, det här är din grej. Så, då har vi flyttat upp den. Vi ska nog använda Venom där säkert. Jag vill ju dock gå runt och se. Wow, så riktigt snurrigt när han tar och flippar på Helicarrion på det viset. Finns något annat här? Finns det ingenting? Magneto vill jag ha. Aj, den där vill vi inte vara i närheten av. Klara mig eller? Ja, det gjorde jag. Nej, vi struntar det. Kom igen, Venom. Kom igen, Venom. Ställ oss här. Så. Venom-sinnet. Kittlar. Ska vi lyfta den här? Ska vi blåsa bort honom? Eller vad är det vi ska göra? Nu kommer jag förstöra hela... Oh my god. Okej. Okay. Shellhead. Skalhuvudet. Hurry with the portal. We can't hold him forever. Okej, är det team 3 nu då? Oh, det är det. Nice. Wow, det här var riktigt nice. Kan du förstöra den här? Är det en grej för dig? Nej, det var det inte. Där har vi Mariah Hills i helikoptern. Vänta. Den här. Vi ska ta och lyfta upp. Eller frigöra Mariah Hill. Så att hon gör... Vad ska hon göra för någonting? Ah, det var en portal där. Eller en skyddande barriär. Nej! Nu måste... Wow. Helt crazy. Där har vi Fantastic Four som ska... Eller Mr. Fantastic rättare sagt som ska ställa sig på plattan. Det här ser ut som en sån här Tony Stark-konstruktion. Det gör det faktiskt. Se så. Kom nu doktorn. Kom nu dock och. Jag tror att vi ska förstöra den här. Det känns ju väldigt logiskt. Men det Okej, jag förstår. Jag ska ändra min form till någonting användbart. Det verkar vara som att jag har som inte så mycket annat att göra än att jag ska använda Mr. Fantastic till att bli någonting annat. Dock vill jag utforska lite grann. Man måste utforska. Där ska vi gräva. Egentligen Mr. Fantastic, han borde ju kunna göra väldigt många saker. Det är som att han kan ju liksom göra om sin hand till en spade. Okej, nu provar vi att se vad vi blir här då. En hammare. Okej. För att vi kunde inte slå sönder den där utan att han blev en hammare. Eller? Nej, kanske inte. Ah, ja. Vi ska bygga klart det som ser ut som var en Tony Stark manik. Det påminner väldigt mycket om en arc reactor. Okej, vi ska koppla strömmen. Era jord är min. Jag är hungrig. Jag är Galactus. De här pengarna vill jag ha. Visst kan det vara så att man det hade varit ganska nice att få True Believer om man nu är på sista banan, för det här känns ju verkligen som sista banan. Jag är så nära att få. Jag är så nära. Räcker de där pengarna som är borta? För om jag nu gör klart den här sista, betyder det att det är slutet för allt? Kan jag få True Believer? Ge mig True Believer. Jag tror. På tro. Yes, äntligen. Hey,
Sådär. Excelsior! Fantastiskt. Nu kan vi ta och fortsätta här. Nick Fury, du ska fixa det här. Vad är det vi ska göra då? Ah, nu ser jag. Vi ska ta och flytta dem här. Så. Där är den. Och ska vi flytta den här. Ska flytta den så. Så allting är... Aj! Röd, grön och blå. Och här ska vi ha blå, röd och grön. Trevligt, vi har löst problemet. Pusslet, mysteriet. Det ser ut som en arc reactor. Ah, det är inte en arc reactor. Det är en portalmakare. Nu ska vi ta och skicka in han i portalen. Oj, oj. Någon måste hålla den här i schack. Eller så ska Cap ta och skicka strålen. Cap ska skicka strålen. Ompappa, ompappa. Förstör inte mig nu. Så. Ska vi ta och skjuta den dit. Jajamensan, titta. Nu blir det bara, hålet blir större. Okej, okay. Ska den bli ännu större? He's not letting go. He'll drag us in with him. Team 4, det var... Åh, nice! Saving the world at last. But not in the way I intended. Ja, Dr. Doom, han hade en helt annan plan för den här världen. Ah, Magneto, äntligen får vi använda honom till att göra någonting i alla fall. Det är nice. Här har vi oj. Här har vi Storm som vi ska använda. Åh, titta. Nej, men där är vi Stan! Här är Stan the Man. Hur ska vi få lösa honom? Va? Vad ska... Oh my god. Oh my god. Det där kan jag inte... Jag har ingen karaktär för att kunna lösa det där. Det var ju extremt oförmånligt. Men du, vänta här. Vad kan vi... Dr. Doom. Kan du göra någonting här? Nej, här ska jag... Jag ska ha... Aj. Någon som har... is. Vet du vad? Storm. Jag väljer dig. Storm. Tack. Ska ta ladda upp oss. Eller? Vi klarar mig. Sådär. Laddar vi upp den här. Jag ser att det ska ju bort lite bråte så att vi kan använda Magneto igen. Ännu mer grejer. Magneto, du får ta och bygga här. Vill han bygga? Det vill han göra. Han är taggad. Vad är det här då? En simpel idé. Okej, vad är det för idé? Vad är det vi ska göra? Okej, nu är de här grejerna borta. Vad har vi här då? Gärna med delar. Vad är det vi bygger? En kula. Är det en jordglob? Det är en jordglob vi bygger. Nej, vad sjukt roligt. Ska han få... Galactus ska få äta en jordglob. Oh my god. Visst är det så? Ja, det där är en jordglob. Vi ser alla. Okej. Nu är det... En del till då. Vart hittar vi den? På andra sidan förmodligen. Ska Dr. Doom få göra någonting där kanske? Jag tycker att Dr. Doom har inte fått göra speciellt mycket. Här måste jag... Jag måste faktiskt släcka den här. Det får Storm fixa. Sista bitarna. Så. Okej, då har vi fixat det. Ska förstöra dem här. Då måste Dr. Doom få göra någonting. Dr. Doom, du får bygga. Du får bygga den sista. Om du vill. Ibland vet hon inte med Dr. Doom. En jordglob. Han har fått... En jordglob. Nej! Det är som en kaka. Det är som en kaka! En tårta. Med lite ljus. Oh my god, så sjukt bra! Nej, du måste skämta med mig. Det där var ju typ det häftigaste jag sett. Det där var det häftigaste jag har sett. My god, det där var nog den häftigaste attacken jag någonsin sett i hela mitt liv. You are a
Hulken hoppar ut och svingar Thor som svingar Torshammare. Oh my god, det bästa jag sett. Can we talk about this? No, I bet you taste minty and cool. I need a palate cleanser. Loki blev en tic-tac. All right, men det här betyder då att vi är bonus level unlocked. Vad är bonus level för något? Vad spännande. Men det här betyder ju då att det här var sista avsnittet, sista äventyret, sista delen på kampanjen. Finish story. Ja, så är det. Så är det. Time to face some justice. Remember our bargain, Fury? Yes. You all get a head start while the good guys count to 30. Okej, ska jag få 30 sekunders försprång? Vänta, ska Hulken räkna? Three. Yes, not a bad deal, I must say. Though I think that we're on the clock. Three. Jag kan inte mer än tre. Åh, så sjukt bra. Here you go, surfer. We reconstructed it from the cosmic bricks. Vad ser den ut? Ah, han har fått tillbaka sin kraft. I will use it to find Galactus and set him on a course away from Earth. Ride the cosmic waves, my friend. Rid de kosmiska vågorna. Once more the world is safe and the heroes have saved the day. And that true believer is exactly how it should have ended. Okej. Okay. Det skulle ha slutat så, men hur slutade det då? Oh my god. Men jag är ganska nyfiken på, eftersom att det här nu, det var slutet på originalberättelsen, eller original på spelets berättelse, main story så att säga. Men det stod att det var en bonusbana. Vad är det för någonting? Jag är väldigt nyfiken på att se vad bonusbanan är. Det hinner vi kanske inte göra nu. Det kanske får bli ytterligare ett avsnitt. Så skip. Ah, kolla! De håller på att bygga upp frihetsgrinden igen. Nöjd och glad. Alla är glada. Jag uppskattar att du svarar vår distresskall, men Avengers och deras allierade just defeated Galactus. Det är där i Guardians of the Galaxy! Nice! Det är väldigt spännande hur här är Guardians of the Galaxy i sitt, vad ska jag säga, så de ser ut original. Ser ju inte riktigt ut som så som man är van vid. Gud, de äter. Man skulle nästan kunna tro att det var Batman, men det är Black Panther! Vi säger Black Panther. Jo, det är Black Panther. Yes, det är det. Mr. Tiddles, there you are, my brave comrade. What? Vänta, va? Mr. Tiddles! Men alltså, betyder det här att det är... Ska bonusdelen vara liksom... Game Team Continued. Ska bonusdelen vara att jag får spela som Black Panther? Guardians of the Galaxy? Mr. Tiddles? Ska man få spela som Captain America-katten? Eller? Oklart. Väldigt oklart. Aha. Vänta. Vi ska ta mig till Penthouse. Oj, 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 oj. Vi kan inte åka upp. Vi måste åka ner. Var någonstans har vi Tony Starks penthouse? Vi har en... där har vi den. Set destination, ja. Han har en fest där. Det måste vi kolla in. Vi måste kolla in den festen. Hinner vi med det? Ja, det hinner vi med. Så. Här nere. Kom igen. Hoppa ner. Hoppa ner. Hoppa dig. Hey!
Där har vi Deadpool! Nice! Sure ain't no party like a Tony Stark party. Ha! And this sure ain't no party. Mine are so much better. Hey, Starkman! Maybe if you start dancing, everyone else will join in. Or something. Okay. This party's missing something. I know. Är det Deadpool-uppdragen som är... extra content? Nice! Vad sjukt nice. Men det hinner vi göra. Vi hinner ju köra första uppdraget i alla fall. Galet nice. Klunk. Det här var spännande. De här, jag kan tänka mig att de här är inte speciellt jättelånga. De här borde väl... Pinjata, den måste vi spränga. Nej, får inte spränga pinjatan. 2 av 3. Det finns massor med saker här. För Deadpool vill man som sagt låsa upp. Och det, kan det vara så att man ska ta och göra massa uppdrag med honom? Gitarrer. Wow, här var det jättemycket saker. Vad mer kan vi förstöra då? Vi måste bygga upp någonting här. Ah, vi ska bygga upp scenen. Eller DJ-bordet. Båset. DJ-bordet. Okej, okay, vem ska rocka? Nick Fury är våran DJ-master. Nej, men kolla här! Daredevil, Black Widow, Hawkeye. Alla dansar. Alla har det kul. Helt fantastiskt. Nej, men varför ser Hulk så... Hulkbreak speaker. Sometimes Hulk forgets he's the strongest one there is. Hulken har förstört högtalaren. Vi måste hjälpa Hulken. Vänta nu. Ah, jag skulle behöva ha någon annan här som kan hjälpa mig med det där. Vad gör vi här då? Okej. Okay. Så. Och så. When did you get a disco ball? That's present from Pepper. She knows I love det. Där är Stan också. Wow. Det var otroligt mycket ljus i den där. Halleluja. Okej. Okay. Hade vi något annat här vi kan spränga? Jajamensan, här fanns lite grejer att spränga. Trevligt. Vad mer? Vi ska ta hjälp av Hulken. Jaha, Pepper Potts här. Kan jag byta? Nej, jag kan inte byta till Pepper Potts. Hulken hade förstört den här. Ska vi förstöra den ännu mer? Det kanske vi ska göra. Den här, Avengers... ballongerna. Åh! Oh, det fick en karaktär! Nice! Unless you've just gotta have them all. Nice! 100%, here we come. Woo. Men... varför håller... Tony? Kära Iron Man, vad håller du på med? Sådär. Herregud. Åh, en lilla peng. Alltså det är någonting som är otroligt tillfredsställande när man får en lilla peng. Standman räddad. Han är ju trots allt våran hedersgäst här på partiet. Wow, vad pengarna slängde. Trevligt. Vad glad han är. Jag älskar det med att vara på party. Oh my god, Tony. Varför ska han hålla på att fladdra på det viset för? Ska vi stå här istället? Sluta fladdra. Vi ska skjuta på den här. Så, skjut på den. Tony. My god. Ja, det funkar ändå. Trots att han står och jag vet inte om han håller på att försöka klura ut något nytt dance move kanske. Jag vet inte. Vad är det vi ska göra här då? Hulk, vi måste fixa Hulkens grej. Ska vi göra någonting mer än här eller? Nej. Där har vi någonting. Så. Där hade vi delarna vi behöver. Kolla. Högtalardelar. Eller nej, kanske inte. Vi kanske har något annat. Vad blir det här? Ja. Ah. Det är hissdelar. Vem ska komma till vårt party? Vem är gästen? Va? Ett skåp. Kanske högtalardelar. Så var det.
Jag hade en, vänta, innan vi tar och fixar klart den där, vill jag ha pengarna. Väldigt viktigt för mig. Mycket viktigt för mig att få pengarna. Ja, ah, kolla! Hulken har ju riktiga moves. Ladies and gentlemen, the Mambo Machine, the Tin Man of the Tango, the Steel Sultan of Swing, the Iron Patriot. Okej, ska Iron Patriot ha en dance-off med Iron Man? Nah, Rhodey's inside it. I'm Rhodey. Okej. Vänta, nu du missade ju. Nej, jag missade vad det var för kod. Okej, nu ni vet vilken det är. Så. Nej, fel. Så. Nej, men vad tusan, det var ju... Nej, det var ju den vänstra. Herregud. Det är jag som är... Oh my god. Jag har inte huvudet med mig idag. Jag har inte huvudet med mig idag. Så. Men jag gick inte ens på den. Jag vet vilken kod det är. Jag gick inte ens på plattan. Jag gick på rätt platta. Så. Ska man vara så otroligt försiktig. Så. Sådär. Titta, jag kunde. Okej. Okay. Så. Och så. I got it. Det var inte heller speciellt svår. Den kan också fixa. Utan att gå fel. Klarade jag. Oh my god, vad hände? Jag gick ju inte ens på fel platta. Hur är det möjligt? Hur är det möjligt att ni ska göra så här mot mig? Så. All right. His moves were good, but ours were better. Technically, we just copied him. But I'll take the credit. Thanks. Okej. Okay. Ja, nu har vi fått fler. Oh, yeah. Vad ska vi göra nu då? Ska de bara stå här och dansa? Okej, okay, då var det färdigt. Det är så synd att de här delarna är så himla korta. Man skulle vilja ha mycket, mycket längre... Längre bana. Alltså Deadpool är så sjukt rolig. Målet är att fixa Deadpool. Jag måste bara låsa upp honom. Jag förstår att han kommer vara brutalt dyr. Får man någon form av Deadpool-kloss nu? House Party Protocol. Free Play Unlocked. Mark 7. 97%! Skämtar du mig? Ja, jag fick åtminstone Stanley i alla fall. Continue Story. Vad är nästa då? Jag antar att nu är det inte så mycket mer story som jag kan göra här. Men! Oh, här nere ser jag någonting. Det är en Hulkbuster. Ah, det är en Hulkbuster. Man kan låsa upp den här. Nu är det ju så här att nu har jag gjort massor med... Eller, originaluppdragen är ju avklarade. Och det finns då, vad jag kan tänka mig, flera Deadpool-uppdrag att göra. Och många karaktärer att låsa upp. Så om det är så att ni vill se mig fortsätta med upplåsning av karaktärer, Deadpool-uppdragen och lite annat sånt här kul, så printa gärna ner det i kommentarsfältet. För jag är ju taggad. Jag är riktigt taggad på att fortsätta. Men som sagt, vi vill inte se det, så kan ni skriva det också. Carnage. Oh my god, det finns så många karaktärer här som jag vill ha. Galet. Som sagt, vill ni fortsätta se det här, så kommentera gärna det. Håller du på att spegla dig själv? Han speglar sig själv. Varför använder han inte en mobiltelefon? Det är jättekonstigt. Åter tillbaka till det jag höll på att prata om. Vill ni se mer så kommentera gärna det. För det som finns kvar att göra är att fixa massa karaktärer. Deadpools banor, det är någonting jag verkligen vill göra. Och ja, det finns massor med uppdrag att göra här i Manhattan. Och kanske man åker någon annanstans också, jag vet inte. Återigen, vill ni se det så printa ner det i kommentarsfältet. Och tumma gärna upp också.
Och så vad mer? Jo, se till att man prenumererar på kanalen med Särstyck, kolla en Instagram. Ja, det var nog allt. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som pratar. Hejdå!